Välkommen, välkommen ska ni vara till Arctic Clean. Idag har vi en Merca 200 från 73 inne. Och den har stått i ett parkeringsgarage i många år. Därav allt damm. Bilen är utifrån vad jag fått höra fin. Och jag ser också på den att den är fin. Den kommer bli fin när vi tvättar av den. Men den ska få en rejäl genomgång. Den ska, ja, men utöver tvätt. Och då, bilen är tvättad innan den ställs undan för typ så här 15 år sedan. Sånt där. Men den ska få en rejäl polering. Den ska få ett schysst skydd. Vi ska ta motorrummet. Ja, men en genomgång helt enkelt. Invändigt såg den väldigt fin ut. Men det finns ju alltid saker att göra där också. Så det vi börjar med nu. Det är däck och fälgar. Sen så ska vi spola av, vi lägger på foam på hela bilen och spolar av det. Eftersom att allt det här dammet, det vill man ju inte tvätta bort. Och det är en bil utan klarlack. Och det är mycket krom, det är aluminium, det är diverse olika material. Så ju mildare rengöring man kan använda desto bättre. Och då är foam clean som är PO-neutral superbra. Men vi börjar med rimsen. Nu är det ju såna här lösa navkapslar eller hjulsidor på den här. Jag tror att navkapslar säger många, men det är nog inte det. Hur som helst, de är ju bara fasttryckta. Så de kan man dra ut så här. Så. Och då ser man ju här också vad väldigt, väldigt fint det är. Men de här kan vi göra rent på sidan. Och sen så tar vi och kör på Onyx på både däck och färg. Det tar ju bort även liksom smutsen här. Smuts är väldigt bra. Vi kommer lägga på det här på hela däcket och även på färgen. Den här lägger vi fallout på. Och så kan vi köra på fallout en sväng här också. När det här har fått verka ett tag. Och då, när man använder den här nu ser man ju direkt hur det bruna i däcket börjar lösas upp. Och släpper, blöder ut från däcket, från gummit. Så låter man det här verka en liten stund då. Så ska vi ta lite extra där nere. Och sen när det har fått verka ett tag, vilket jag inte visar nu, men det har vi inte tid med. Men då tar man en pensel eller en borste. Drar man så här för att verkligen lyfta. Ofta när vi använder det här så får vi och visar det på sociala medier så får vi kommentarer om att ja, det är lika bra med alkoholisk avfettning. Men då har ni inte testat det om ni tror det. För att det är inte alls lika bra med alkoholisk avfettning. Så där, nu har vi alltså ett kliniskt rent däck. Och då kan vi dra på fallout på färgen. Det är inte så mycket varken bromsdamm eller rost på den här färgen, utan det är ganska lite, men det blir rent och snyggt i alla fall. Och sen den här kan vi slänga på. Nu har det fått verka ett tag, så nu är det dags att spola av. Ja, nu har vi gjort rent däck och färdig. Nu är det dags att foama. Och vi foamar med Foam Clean som är en PO-neutral produkt. Just för att det är en lack som inte har någon klarlack på sig. Och det är massa krom, aluminium och sånt. Så då är det mildast möjliga som gäller och då är det Foam Clean.
the baddest mother up in here. And I'm about to make it clear, it's going down. Nu skulle man ju rent teoretiskt kunna torka av och börja polera på den här, men vi ska ju även göra en motortvätt och så är det nog lite så här, du kan få bort lite mer med beröring så får vi bort det om det är något damm kvar och så där. Så vi kör Aurora en vända innan vi spolar av den och torkar den. Då ska vi alltså schamponera bilen, Aurora, några korkar, typ så. Spola upp med vatten så att det skummar upp ordentligt och sen är det bara att svampa på. Man svampar längst med bilen, man gör inte cirklar. Det är väl det jag har att säga, så kan man använda en tvättvante eller en tvättsvamp. Så länge grejen är ren så är det bra. Sen så kan man om man vill använda så här two bucket method så att man använder... Det finns jättemånga olika sätt att tvätta bilar. Men när vi gör det här, vi har en tämligen ren bil, vi har en ren hink och vi ska polera bilen sen, då är det inte lika noga. Då behöver man inte vara super hardcore. Så! Det här är nice. Nej, men det här är ju, det finns ju en viss, den är rätt så här torr, den suger, vattnet suger nästan fast i bilen. Ja, men alltså, man ser ju här nu, det finns definitivt att göra, det är diverse nedfall och en del repor och sådär, men grunden är ju superfin. Den här kommer bli helt crazy. Redan nu när man har tvättat av den så är ju skillnaden. Det är ju typ redan en fin bil någonstans, men nu ska vi göra den riktigt så här super crisp och mint deluxe. Motortvätten ska göras. Den får vi köra en egen episod om. Och sen blir det ju poleringen en egen och sen så kanske insidan. Vi får se. Men grymt i alla fall. Den här kommer bli galet fin. Det är inga direkta så här... Någonting som jag ser som man inte kan fixa utan allting är ju, alla lister finns, allting, inga bucklor som är liksom, ja, det ser skitbra ut. Så det blir kul. Fortsättning följer. In och följ oss för den delen på sociala medier som TikTok, Instagram, Facebook. Och ja, det här blir kul.